Ja, vi provar med det igen, ska vi se hur du har på sig där. Corilla ska jag alltid spela så väldigt fort. Det är därför jag har keps på mig. Det finns ingen gitarr. Det är när man går in och går in. Ursäkta. Ja, det är jättebra att säga till att det är dåligt ljud. För att vi har riktigt hunnit ställa in det. Det är klart man vill höra på den linjen. Framförallt på den här låten. För den här låten, det går ut på att visa hur duktig Hans-Olov är att spela på den linjen. Vi ska spela ganska sakta så att jag hinner med på dragspelet. Då får vi se om Hans-Olov hinner med på den linjen. Come on, start of the country. Start of the country now. Thank you.
Oj, det var det.